Nordic Hardwares bevakning av Computex 2015 presenteras i samarbete med D-Link och Corsair. Biostar hoppar också på trenden med att visa upp tidiga Skylake-moderkort här på Computex. Vi har kikat lite närmare på två av de modellerna man har med sig och det här är deras gaming-modell. Gaming Z170W heter det här moderkortet. Som ni ser här, matt svart färgtema, vilket ju kanske passar ganska väl för de som ska vara lite hårda gamers. Vi kikar närmare på det, så är det givetvis då den nya LGA 1151-sockeln, DDR4-platser och dubbla grafikkort. Ja, hyfsat trevlig uppsättning funktioner med Killer Nick-nätverk och M.2 SATA SSD-enheter som går att trycka in på det här kortet också. En funktion som är ganska intressant och lite smått unik faktiskt är den här lilla touchpanelen som gör det möjligt att överklocka direkt på moderkortet med den här touchpanelen. Så istället då för manuella fysiska knappar så har man den här touchpanelen. Det är då tyvärr vissa begränsningar här. Du kan inte ställa in BCLK-klockan helt fritt med de här knapparna, utan det är, du får välja mellan olika profiler då, men ändå en liten rolig funktion för de som överklockar och inte är så här super precisa med vad man ställer in kortet på. I övrigt så är det ett kort som sagt var fokuserat på gamers. Det kommer att lanseras tillsammans med en IO-panel som då kommer att sättas i fronten av chassit med lite ljudutgångar och anslutningar. Prislappen på det här kortet, $220 ungefär, vilket faktiskt inte är så jäkla farligt om vi ska vara helt ärliga. Men som sagt, det här kommer då lanseras i Q3 någon gång tillsammans med Skylake. Ett annat moderkort som också kommer att lanseras i den tidpunkten, det är detta kort vi har här uppe som är unikt i sig. Micro-ATX-format, Hi-Fi H170Z3, med andra ord H170 i styrkretsen. Det är ett lite mindre kort, lite mindre prislapp också. Och här är då inte fokus på gamers utan mer på vanliga användare. Och det som är unikt med det här kortet är först och främst att man då satsar mycket på ljudet. Det hör vi över namnet Hi-Fi. Man har en ljudkrets här från Realtek som man har isolerat från övriga komponenter på kortet. Även tryckt in en hörlursförstärkare för att du ska kunna få lite bättre ljud direkt från moderkortet utan att behöva då investera i ett ljudkort. Det som är helt unikt, vad vi vet än så länge med Skylake-moderkort, det är att kortet stödjer både DDR3 och DDR4. Så du kan välja mellan att behålla dina gamla DDR3-moduler, köra på med din nya Skylake-CPU, eller då gå direkt till DDR4, eller kanske då snarare börja med DDR3 och sen uppgradera till DDR4 i ett senare skede. Och du har bara då två minnesplatser per minnesteknik och du får kanske inte ut maximalt av din CPU om du fortsätter med DDR3. Men samtidigt, du slipper att lägga ut de där extra tusenlappen i varje fall förmodligen på DDR4-minne som ju då kommer stödjas av Skylake. Så att ett moderkort för den som kanske vill uppgradera i lite lugnare takt när Skylake väl dyker upp. Prislappen tyvärr okänd, men även detta då lansering i Q3 tillsammans med Intels nya processor. Vi garanterat kommer få se mycket. Det finns massvis av tillverkare och glada barn här i Taipei.